Hej allihopa, välkomna till en ny cykelvideo. Yes! Idag ska vi cykla till Sagolundet har jag tänkt. Det blir idag igen. Ja. Jag är ute och cyklar idag. Tycker det är skönt. Vad då? Ja. Du vet vad Sagolundet. Det här är en annan väg man kan cykla nämligen. Ja, så är det. Ja. Jag vet inte vad jag har att säga, men det här är ute och cykla. Se om det kommer en video från Sagolundet idag igen, det får vi se. Så är det. Gilla, kommentera, läsa, plinka om det som ni aldrig säger. Ha det bra.